välkomna till episod 3 av Stickerian podcast. Yes. Om ni har sett oss förr så välkomna tillbaka. Och om ni är en nya tittare så välkomna hit. Kul att ni hittar hit. Mm. Välkomna till vårt lilla stickcafé. I poddform. I poddform. Här ska vi dricka kaffe och snacka stickning. Yes. Jag heter Veronica. Ni hittar mig som nord.nits på Instagram och nord.nits utan punkt på Ravelry. Och jag heter Sara och finns på Instagram som blackboardnits. Och så har vi vårt gemensamma konto som heter Stickerian podcast. Yes. Där vi lägger upp lite när det kommer nya avsnitt och lite vad vi stickar på under tiden och sådana saker. Det har varit väldigt fokuserat på vår knitalong som vi har haft nu. Som när ni ser det här kommer vara officiellt avslutad. Precis. Vi har väl. Men mer om den sen, kanske. Precis. Vi ska prata lite grann om den och vad som har hänt under tiden. Snygg du är. Ja. Tack. Humble. Här sitter jag och klappar på mig själv. Ja. Och ingen mindre än jag och Iben idag. Iben av Camilla Wahl. Det här är ju, för er som har sett de andra avsnitten så känner ni kanske igen garnet. För det är samma garn som jag stickade lövsprätt hals. Det är ju, var ju rester av den här tröjan. Och samma garn som i min top-down sweater, eller ovanfrån ner kanske. Just det, precis. Och det garnet är ju alltså Pickles Merino Tweed i färgen fjällblomst är det här. Ja, den är älskar, jättesnygg. Älskar. Ja. Väldigt, väldigt väl använd hittills. Vilka stickor kör du den på? Kommer du? Det gjorde jag. Stickade den på stickor. Kuppfråga. Stickade den på... Nej, jag kommer inte ihåg. Kan det ha varit stickor 4? Jag vet inte. Jag stickade min top-down på 3,5. Och det är det minsta jag har använt till en tröja innan. Jag har aldrig gått ner under 3,5. Nej. Än så länge. Jag känner att det ligger och lurar att jag vill göra det snart. Mm. Jag kommer prata lite om ett mönster som är på 2,5 senare idag. Mm. Men ja, den är... Jag tycker den är snygg. Den har ingen, det är inte en raglan... Nej. Den har inte raglanökningar, men den är stickad uppifrån och ner. Ja, precis. Ja. Så det blir ju som en ok-tröja. Med ökningar. Nej, men det var... Jag har inte sett den för idag i färdig form. Nej. Och jag tyckte att det var väldigt behagligt att den liksom inte har de här annars för mig obligatoriska... Ja, som den man är väldigt förtjust i. Ja, men också på en enfärgad tröja. För på Sveig så är det också så här ökningsvarv. Och det känns väldigt logiskt när du har det här spetsoket. Men jag tror inte att jag har tänkt på det i en annan, alltså i en slät tröja på det viset innan. Nej. Det var ett väldigt behagligt intryck tycker jag. Jag tycker den är väldigt sån. Jag gillar den. Den är ju, harmonisk. Den blir väldigt tunn. Alltså så. Fast jag håller på att sätta sig igen, så jag kommer att se ut som en påskfärg. Det är, ja men det är det inte idag de åker. Påskfärgerna. Nej, det var i torsdags. Men det är torsdags. Det var länge sedan. Nej, jag har ingen, vi hade inga som kom och knackade på oss, så jag har ingen koll längre. Vi hade både påskharar och vad heter det? Gubbar och... Men vad mysigt! Ja, vi hade lite förr, för ett år sedan och 2 år sedan så hade vi några som kom och knackade på. Och jag kände mig, det var så himla mysigt. För jag hade aldrig varit med om det innan. Och jag kände mig, det var också så här, gav mig själv lite vuxenpoäng. När jag öppnade dörren och ser en vuxen och så står det, det var inte jag som stod utanför och bara, godis! Har vi förberett med godis då? Ja, förra gången hade vi gjort det, men nu har de låst portarna. För vi har haft inbrott i liksom våra hus länge. Så att portarna där nere i husen är låsta. Så nu kommer inga påskkärringar heller in. Så det är väl på ont och gott då. Inga tjuvar, inga påskkärringar. Nej, precis. Men inga påskgubbar. Nej, men jag tycker det är ganska mysigt. För att till skillnad från Halloween, när barnen går trick or treat,
så får man ju oftast en liten teckning eller ett sånt där litet påskägg av de här små gulliga. Och mina barn satt och ritade på så här frigolitägg. Men gick de också? Ja. Oh, vad mysigt. Det har de gjort varje år. Förra året hade vi till och med påskfest. Oh. Verkligen så här. Ja. Då hade Lukas hans kompisar, de var här och det var mustaschmålning och det var skäggmålning och det var så här korgar och hållar. Gud, det var liksom, skitroligt. Oh, gud så kul. Men i år var den här mamma lite för trött för att anordna festen. Så att, ja, men det måste inte vara något obligatoriskt heller. Nej, precis. Så att i år fick de gå med sin far. Mm. Ja, men själv då? Ja. Snyggo. Matchar ju bling-blinget. Ja, mina nya örhängen kom i veckan. Örhängena heter hon. Om det kör en presentation av dem först, det är nästan de är mest glad i just nu. Nyhetens behag. Men de heter hon och är gjorda av by Martins dotter heter hon på Instagram och på TikTok. Det finns en länk här nedanför. Skitsnygga örhängen gör hon. Och smycken. Finns i de flesta olika sådana här tecken. Man kan köpa dem i lite olika storlekar. Man måste inte ha sådana här ginormous. De finns i mindre och jättemånga färger. Skitsnygga. Har velat ha dem jättelänge. Slog till. I en vårgrön färg. För att matcha min gröna Siri. Som jag hade i presentationsavsnittet. Men hon fick ingen. Nej. Hon fick ingen presentation då. Nej, exakt. Så det här är Siri. Av Clara Linnea. Och jag har stickat den i Campes. Två trådiga garn. Och har citrongula knappar. För jag tyckte det gav en snygg brytning. Och jag älskar den. Vi ska visa sen. Ja. Det är lite närbild också. Hur knapparna ser ut. Ja, om vi får, jag har försökt ta bild på dem några gånger. Men de är så ljusgula. Så att de ser nästan vita ut varje gång. Det är en svår färg att fota. Men jag är jättenöjd i alla fall. Jag har använt henne så mycket. Så jag kommer snart behöva sticka en till. Kommer inte vara ett problem. Jag är också sugen på en till Siri. Men du, krigar inte du lite med din? Jag tänkte precis för säga det. Och jag nämnde även i förra avsnittet. Tror jag. I och med att Zweig är samma lite battle. Så att säga. Och Siri stickade för relativt många tröjor sedan. Så det var ju lite. Och jag liksom visste kanske inte riktigt att, att det fanns olika spetsiga stickor. Sådär. Så att jag stickade mina på Symfoni. Och det är väl någon sån här middle range skulle jag säga. Så den de är inte jättetrubbiga, det är de inte. Nej, de är ju liksom det finns trubbigare stickor. Ja, de är ju varken eller sådär. Men jag fick sticka om den flera gånger. Och för de spetsmönstret i den här, eller det här oket med de här jättesnygga löven som är helt fantastiska. De blir lite trixiga. Det är ganska nice att ha en spetsig sticka till dem. Ja, jag beställde faktiskt min första sharp. Vad är det? Addy. Nej, Hia Hia. För jag beställde från fru Valborg. Blandade ihop dem. Men i alla fall. Var så sugen på att sticka den här. Att jag har redan stickat färdigt oket när stickorna väl kom. För jag var såhär. Jag stickar lite under tiden som jag väntar på dem. Och så var det sån. Bara lite till. Och så färgen. För jag skulle gå och köpa garn till Palmetto när jag köpte garnet till den här. Men kunde inte bestämma vilken färg jag ville ha på Palle. Och såg den här smaragdgröna Campes långt upp på en hylla på litet nystan. Och bara, men där ligger ju Siri. Så att då fanns det liksom inget alternativ. Och jag kände, jag hade velat göra en grön Siri ganska länge. Men bara inte hittat den här färgen. Och så bara låg hon där och väntade på mig. Och då var det bara att köra igång. Direkt. Ja, den är jättefin. Alltså, du är jättefin. Ja, jag älskar den. Så att det och men, jag hade inga problem med det. Det var min första stikning. Har virkstikat. Gick skitbra. Hon uppför sig så bra. Den är ganska sticksig för att det är Campes. Men jag har inget problem med det. Alltså, den är grov i ullen. Ja, rustik. Det klär ju den koftan att ha. Jag stickade min i magasin Duett Supersoft.
Och den blir också ganska rustik i känslan. Men jag har lite supersoft hemma. För jag hade tänkt göra ett annat projekt i det. Men fundera på om jag ska se om jag kan hitta i samma färgbad nästa gång som jag... Eller inte för samma färgbad, för det var så länge sedan jag köpte dem. Men se om jag kan hitta utan att det liksom skär sig för mycket. Ja, det skulle vara kul att göra den i liksom den som flest har stickat i supersoft, tror jag. Precis, två trådar. Yes. Vad sticker du på? Nej, men jag tänkte fråga dig. Fortsätt. Vad stickar du på? Vad jag stickar på? Jag har två projekt på, liksom, som jag är aktiv med. Aha, du. Det jag håller på att sticka på just nu är inget mönster. Utan det liksom bara... Jag kör det. Det är min första t-shirt någonsin. Kortärmat. Det är... Så här. Alltså, ja, nu viker den sig lite upp i kanterna. Men... Men här ser vi också då skillnaden på raglanärm och ökningsvarv mellan dig och min t-shirt. Så här får vi liksom... Yes. Snyggt. Ja, men jag köpte de här nystanen på... Det är tre nystan. Squishy Merino från Fru Valborg. Det är DK-garn. Och jag köpte tre nystan på syfestivalen nu i oktober. Nu i februari. Nu i oktober. Ni minns. I februari. Ja. Det är Crazy Daisy uppe i färgsättningen. Mm. Och den under heter Golden. Blev superinspirerad av NCL Knits. Som har gjort en tröja. Fast liksom inverterat. Så hon har typ en guldgulbrun här uppe. Och så har hon en persikofärg där nere. Och hennes är bara så här strukturen stickad långa. Men jag blev så inspirerad av färgsättningen. Och när jag såg dem här tillsammans. Ja, alltså det är liksom match made in heaven. Ja, men jag älskar, jag kan inte se nog på den här färgen. Det här är min nya favoritfärg, Crazy Daisy. Alltså det, och det känns lite larvigt att bara så här sitta och bara, åh, min stickning. För det är det jag gör. Alltså på riktigt så typ så pausar jag mellan varje varv och bara åh. Ja, men jag sitter ju likadant. Det, ja, men det händer det här verkligen. Det är så, jag menar att man inte vänjer sig vid färgen. Man tittar på, men ja, nej. Men den där, jag blir ju sugen på, fast inte, jag vill göra min fingering, en Chris Daisy rakt av. Men det hade varit, du, jag tror att det klär bättre i den ljusa. Pure Crazy Daisy helt enkelt. Jag vet inte, men jag vågar nog inte köra så här ljust riktigt än, den här ljusa aprikos, jag vet inte om jag... Än. Nej, men jag känner att säsongen eller tänker nej, men på stickmogen. Nej, men på liksom på mig själv i den här färgen. Ja. Men jag tänkte att det här blir så här ett test och se hur mycket jag, för det sitter skitbra på också. Jag har lagt upp lite riktlinjer till hur jag har gjort på Ravelry. Det kommer inte komma något mönster för det har jag inte energi att göra eller lust för den delen, men det står jag ser, om det är någon som undrar hur jag har gjort så är det bara sån fråga jag berättar ungefär. Det blir en storlek small medium. För det ungefär. Jag är någonstans mitt emellan oftast. Så gjorde du på ett par socker. När vi höll på att lära känna varandra. Kommer du ihåg det? Gjorde jag? Då var det ett par socker. Jag stickade dem aldrig. Men jag vet att vi pratade om ett par socker. Så var det så här, men jag skickar dig lite... Lite guidelines. Ja, jag briefar dig. Ja, men det är bara fråga. Så briefar jag på hur jag gjort. Jag borde vara klar om ett tag. Så det kommer upp lite bilder. Kan jag ha det på mig nästa avsnitt? Alltså den är så grymt. Ja. Jag själv som stickade. Det är ingen... Alltså det... Nej, jag är så nöjd med den här. Den blir så grymt snygg. Men i det där garnet så det, den är ju... Du är klar snart. Men jag är klar snart. Det är... Men jag ska... Jag vet inte, typ sådär någonting till. Och så lite kant. Vad ska du ha? Till. Bara vanlig ribb? Ja, jag har dubbelt... Jag tänker dubbelrib från kanten här uppe. Den och ärmen. Förresten så vann jag ett parti yarnchicken här. Alltså då snackar vi. Det var inte. Jag har inga. Jag har det här, de trådarna som ni ser här som sticker ut. Det är det som är kvar av det här garnet. Det var inte en millimeter. Det är en rand mindre ribb på den ena ärmen. Så hur mycket är det? 100 gram? 115 är de här nystanen. 115? Ja, de är så att jag skulle, det blir lite mindre om man gör dem med någon annans garn. Då kanske man vill ha ett nystan till. Men jag kommer ha kvar av det guldiga i slutet. Det kommer inte bli helt. Nej. Så det håller jag på med. Och så håller jag på med
ett par. Vänta, jag har inte, jag har gjort den ena färdig. Mm. Den andra har inte blivit färdig. Jag har sagt på Instagram att jag ska bli det. Men jag sagt det. Ja, jag ljuger mycket om när jag ska bli klar. Och när det, saker och ting händer och när det inte händer. Ja, det är lite sån, lite time lord över när saker är. Det är mina fighting word mittens. Ja, men alltså, bam! Bam! Som, ja. Bam you girl! Yes! Och det ska stå pow på den andra. Ja. Alltså det, ja men ja. Jag ville ju varit klar med dem. Kom, får jag ta på dem? Så. Mm, de här, det är ramafinor som jag kör. Mm. Men jag vill, alltså jag... Gud vad löst du sticker. Bråkiga kompisar. Det här kommer vi ge ett extra tip eller visning på senare. Men det är någonting med Roma. För att, alltså... Du skrattar åt mig. Ja, de är jättefina. Ja, men, ja. Du sticker verkligen jättelöst. Inte. Ljuga kors. Ja, precis. Pratar inte tvärtom språket. Men de passar mig perfekt. Ja, det är det som är så fantastiskt. Men vad jag tycker är roligt är att jag brukar... Nej, det gick bra. Vad jag tycker är ganska roligt är att när jag stickar typ svejk och andra tröjor har jag inte behövt liksom ändra stickstorlek. Min stickfasthet har liksom varit rätt. Men när jag stickar flerfärgat med Rauma, just Rauma också, så blir det skithårt. Och om det är fler som liksom har samma upplevelse så får ni jättegärna säga till. För att jag vet inte vad det är med Rauma. För den är ju inte heller alltså den är lite tjockare än fingering. Mm. Men alltså det blir vad så. Vad har du stickat den där på? Två och en halv. För att, och jag ska nog göra ett par till min sambo också. Vi har funderat på superhjältefest någon gång. Så att då vill jag, då vill jag att han ska ha. Då vill du. Sådana här. Schysst. Kommer jag bara köra över. Så jag ska sticka ett par jag med. Ja men du får, det blir inte en på ett tag så jag säger till. Men i alla fall. Nej men jag vet inte, Rauma blir så jäkla hårt. Och som sagt, vi ska ha en till visning av det här lite senare i avsnittet. Av hur hårt jag sticker. Men de är ju så, så fina. Ja men jag är skitnöjd. Jag blir lite det, Så det är de två grejerna jag håller på med. Så att, ska vi inte prata om vad du håller på med? Folkens, hör och häpna. Här har vi monogamstickaren som fortfarande stickar på... Tvärk. Ska du bara bestämma dig för den? Ja, men alltså jag blir så här. Ja, men skulle det vara tyska så skulle det väl vara Zweig då. Men nu var det svensk. Ja, i alla fall, ni vet vad jag menar. Så här har hon vuxit. I alla fall. Gud, vad hon är snygg. Ja, det blir ju jättebra. Så nu är det bara ärmarna jag valde att sticka i och med att, som de flesta av er vet, att vi har haft våra ups and downs. Så tänkte jag att jag liksom gamlar inte här och lägger upp bägge ärmarna och stickar två på en gång. Utan nu har vi det lugna och fina och sen så en i taget, lugnt och fint. Det går långsamt men säkert framåt. Älskar garnet. Det här är ju också då nu vill jag också ta på henne. Mera fru Valborg då. Och det här är Lille Rille, det ljusa. Faded Rose heter den här lila. Lite svår att fota. Den är ju mer lila än rosa. IRL så att säga. Men sitter väldigt bra. Och väldigt nöjd. Ja, men hur gjorde du nu? För förra avsnittet så pratade vi om att du skulle repa upp den här alternativt delblockaren och du delblockade den inte. Nej, jag som var mitt, det var mitt tips tyckte jag. Det var bra att du inte gjorde det eftersom det sitter skitbra nu. Men vad har du gjort istället? För du freestylade och la in extra varv. Ja, precis. Jag ville ha, för de förkortade varven är ju ganska korta i den där så att man bara lyfter ett kort parti. Och jag ville ha dem lite mer likt så som det är i till exempel No Frills. Att det är väldigt långa så att du stickar ända fram hit och förlänger hela nacken och det. Problemet då var ju att nacken blev, det blev ju
som en början på en polotröja liksom. Och det passade liksom inte riktigt. Så att jag repade upp och så stickade jag om och sen så kom jag hit ungefär. Sen satt jag och Judit och drack kaffe. Och då gjorde jag sån fuff och så spillde jag kaffe på hela. Inte att rekommendera efter bad med hålla i båda. Den tvättades i ullschampo, den låg i blöt och så, men det här vita garnet, det gick inte bort. Det blev gul ton på det. Så då repade jag upp den, eller ja, den slängde jag för att jag hade garn så att det räcker. Och så började de från början. Så där är jag nu. Men den ska väl, jag hoppas att vi ska åka på en liten stickresa. Yes. En liten road trip i stickeriens namn. Och jag hoppas, det är mitt mål att den ska vara klar till dess. Ja, men det borde vi kunna. Det är två veckor. Ja. Ja, men det är bara så. Tar du mina barn? Ja. Tar du mitt jobb? Så sätter jag mig där borta. Jag stickar och bara jajamensan. Läs vi. Ja, sen jag använder inte flätsticka till de här små. Ja, nej, det gjorde inte jag heller. Det finns en länk i mönstret om hur man kan. Du använder inte flätsticka. Det fanns en länk. Den länken tilltalade inte mig för att jag fick inte ihop hur det där var gjort. Så att jag googlade mig vidare och tänkte att det måste finnas ett rimligare sätt att göra det där på som passar mig. Så att jag slipper liksom. Man vill ha flytet i stickningen. Man vill inte säga, åh nej, men nu ska vi se här. Nu ska jag trockla mig igenom här. Och så hittade jag ett annat sätt att lyfta maskerna. Ja. Hur har du lyft maskerna då? För jag använder inte heller, så det blir intressant att höra. Ja, jag lyfter när maskan, alltså om vi säger att du ska använda pinnen, mask. Ja, men det är flätpinnen eller? Ja, precis. Mm. Om den ska lyftas fram, då stickar den bakifrån. Och ska den stickas bak så stickar flätan framifrån. I mean, confused. Ah, ja. Men det fanns någon länk på YouTube där du hittade hur man gjorde det. Ja, men exakt. Men då kan vi lägga in den här. Ja, men precis. Och resultatet blir detsamma som i länken i mönstret, självklart. Mm. Eller om man föredrar att lyfta av den med en särskild pinne och sådär. Men det sättet tyckte jag, det ger jättebra flyt liksom. Mm. Och inte, nu använder jag ju karbonstickorna. De är ju halvspetsiga men inte superspetsiga. Så att det blir ett jättebra flyt. Så att den tänkte jag, vi ska ju på hantverksfestivalen i Ingebo Hagar om två veckor då. Och vi har gjort en liten supersöt liten så här, övernattningsstuga med våningssäng. Har du bild på den? Ja, det finns på deras hemsida. Åh, jag måste kika. Jag har inte kollat. Jag har bara gett dig fulla tyglar. Och bara sån. Ja, jag har bara tjoff, tjoff, tjoff. Ja. Jag hade ju sett att den var, men vart liksom inte, tänkte liksom inte att vi skulle åka för att det är Småland. Så det är en bit. Och det är bara över en dag. Plus en frukost. Men eftersom vi kan stanna över. Ja, precis. Man kan boka boendet. Och så skrev du bara, men du, ska vi inte åka? Och det är klart att vi ska. Så precis. Då sa jag, lös det. Nej, men det sa jag inte. Men, ja. Nej, men precis. Det blir spännande. Vi åker tidigt på morgonen. Den dagen. Och sen så är vi där hela dagen. Och sen så spenderar vi kvällen och middag där. Så att vi får, om det är någon som ska dit, så säg till, så ses vi. Jag vet att Petra ska dit. Ja, ja, fru Valborg. Jag får träffa första gången. Jag kommer ju se ut som en fru Valborg finne. Ja, men alltså det kommer ju. Hej! Kul. Det kommer ju antagligen jag med göra, eftersom jag har förhoppningsvis klar med den här. Så det kommer vara så här, två fru Valborg pinnar. Ja, men exakt. Ja, så att det ska bli jätteroligt faktiskt. Showa gärna till om det är någon av er som tittar som ska dit, som man får se i verkligheten också. Det ska bli jätteroligt.
Och så hoppas vi att vi ska kunna filma lite grann där. Det blir inget avsnitt när vi är där. Nej. Men visa lite hur det ser ut. Och ja, men hälsa på lite stories på vägen. Road trip story. Ja, men exakt. Så det ser jag väldigt mycket fram emot. Mm. Och det är ju det jag stickar på då. Sen när den här, sen har jag köpt garn till nästa projekt. Men det är ett skördprojekt. Men jag är så tröjsugen. Så jag vet inte hur jag ska göra. Men du ska ju sticka sjalen i år i alla fall. Ja, ja, för det är ju sjalår. Ja, det, men jag, exakt. Jag har, vi snackade om, eller jag och Josefinast pratade lite kort på Instagram. Och bara så, liksom konstaterade att det är sjalår. Det är helt galet. Jag lyssnade på det senaste avsnittet. Men de stickar 5 sjalar. Och jag har inte hunnit lyssna på den. Ja, men det blir spännande. Ja. Men, ja. Ja, men då så. Då är vi fas. För det har jag också gjort. Och jag kommenterade också på det att jag har ju stickat så många sjalar och vill gärna sticka fler sjalar. Mm. Att jag börjar ju på allvar fundera på hur vi ska göra om hallen där hemma. Så att jag får plats med mina sjalar i vårt hallsystem. Nej, jag vet inte. Men det börjar liksom bli ohållbart. Mm. Och det ska ju inte sjalarna lida för, känner jag. Nej. Utan då får vi lösa det. Ja. Min sambo har en halsduk. Så det är bara så här, resten är bara... Ja, hur går det med hans... Den är repad. Aha, så det blir inget. Alltså, den blev för tjock. Den blev för tjock. Jag höll på att sticka en sjal i ett ganska tjockt garn till honom. Jag höll på att sticka... Och vad heter den? Range shawl av Andrea Mowry. Mm. För han tyckte att i någon sån här grå fade som han tyckte var skitsnygg. Problemet är att den, jag kan sticka den på tjockare stickor, men jag fastnade inte för mönstret heller. Den är skitfin. Men nej. Så att jag tror att den var jättefin och i den färgkombon. Mm. Men den blev så himla stel och på ännu större stickor så blir det nej. Så jag tror att jag ska spara det garnet och så ska jag göra någon lite mer bassjal till honom. Jag tror att han har glömt det, att jag håller på att sticka den till honom 5 gånger nu. Så att han vet inte om att han ska få den, han vet inte om att den är repad. Nej, så han kommer bli jätteglad när han får en annan i samma färger ändå. Han kommer inte märka. Han vet ju inte vad han önskat sig heller. Så att det spelar det var också typ 1,5 år sedan han önskade sig den. Och så har vi bara inte kommit överens, jag och sjalen. Nej, men det hade varit en skillnad om han hade så specifikt önskat sig, men jag vill ha en riddare och så sticker han en... Ja, det har han. Ja, någon, en annan. Mm. Vintersol, liksom. Han bara, fast det här var inte... Nej, så att, men jag visar honom också som väldigt mycket bilder på stickat. Att jag tror att han är lite så förvirrad över vad han har sett och vad han har fått och vad han liksom... Vad så jag vad tror vad. Att jag kan komma undan med ganska mycket när jag bara sån... Mm. Jo, det var den här du önskade dig. Eller hur var det? Jo, men det är den här vi har pratat om. Jag tror att det... Ja... Det kan nog gå. Mm. Har du, ja, men då har inte du blivit klar med något sen sist. Nej, men jag ska fortsätta på den tråden. För det jag hade köpt. Just det. Ja, alltså. Det är ju mer fru Valborg garn. Men det kommer ner från min sida med. Det är mer cashmerino fingering. Det är... samma garnbas som den här. I en vit, grå och grön som heter New Dawn. Mm. Det är en ny färgsättning tror jag från henne också. Ja, den är ny. Och nu har ju hon även, alltså pass på. Hon ska ju göra en liten paus där med cashmerino över sommaren. Så hon har ju sån crazy färgat upp vad det hon hade. Alltså det fanns så mycket snyggt så att jag... spräckte budgeten om jag skulle ha köpt allt som jag ville ha. Men i och med att jag... Ja, men nu gjorde jag inte det. Den här färgen var ju tänkt att vara till lejsen på Sveig. Men jag ville ha den våriga så att jag hoppade det. Det är samma... Men det är samma grånians. Ja, som ligger i den. Så att den här... Det kommer bli jättefint. De här två tillsammans med en ljusgrå. Alltså neutral grå. Mm. Ska ju bli Vertices Unite. Ja, West i banken. Så känner jag otroligt pepp. Och jag tror att jag vill inte ha fler färger. Jag kommer nog leka lite grann med
För den är ju lite randad och ja, sådär. Så jag kommer nog bara hålla mig till de här tre färgerna. Ja. Men förbruka upp dem på, alltså lägga dem på olika sätt så att den ändå får de här vinklarna och det. Ja, men det kommer bli skitsnyggt. Det är ju en sjal som du kan göra, som man kan göra så mycket med. Ja, men det känns verkligen som att man får lite... Och den får så himla mycket uttryck också, beroende på hur du... Eller hur man lägger upp färgerna. Det är... Och ja, både Ingvild och Kristin i strikketerapi kör den nu. Och de är också skitfina. Eller både Ingvild och Kristin är skitfina. Ja. Och deras valar. Men det alltså verkligen, det är... Ja, perfect match kan man säga. Ja, men jag känner också att kanske en meetup i oktober till... nästa sy- hantverksfestival. Mm. Alla som har en Versus Unite. Ja, men exakt. Hint. Kan vara något. Det något. Kan ligga något i det. Ja. Mm. Nej, men så, att så ser mina planer ut. Mm. Hur ser dina planer ut? Jo, men jag har ju faktiskt blivit klar med ett långt sjaltåg. Så att de två sjalarna som jag höll på med sist är klara. Den här är torr. Jag la den på blockning igår. Och bara sån, torka då! Och bara sån, jag ville typ stå med hårfön, men jag gjorde inte det. Jag vet inte hur ull reagerar på, även om det är sval luft. Så. Jag har aldrig försökt. Det har inte varit. Mitt hår är ju som ull och det gillar inte hårfön. Nej, men den är så tunn. Så den har faktiskt, den är lite, den är inte blöt, det är den inte. Men, nej, men nu här är det nästan torr. När jag hämtade henne på stationen i förminnes då var det så, kram off. Men alltså. Så är himla noga. Ja. Men det, ja, min andra lövdekörl. Också i Crazy Daisy fast single. Den är nästan tunnare än den förra. Jag tycker att den känns lite sån. Ja, men varför känns den det? Den känns mycket tunnare än min. Ja, jag vet inte. Är det rama? Eller vad är det? Nej, det här nere är min Jämtlands ull. Som jag också köpte av Clara Linnea. Som har gjort Siri. På syfestivalen i februari. Det var den som luktade så gott. Mm. Den luktar inte lika mycket längre. Nej, men jag har också köpt Euklana, den... EU-kalan. EU. Ulltvätten. Eller ulltvättmedlet som med lite lavendel. Jag vet inte. Det luktar typ inte så mycket. Men jag älskar den. Jag hade den som... Snön har börjat smälta ute och jag har proklamerat att nu är det vår. Så nu får jag använda den här. Mm. Nu är det påsk, nu är det vår. Mm. Solen lyser, solen värmer på dagarna igen. Ja, men exakt. Så. Och min andra sjal bara. Lite fort. Som börjar här. Mm. Så håller vi upp och ner igen. Sådär. Oh. Klart! Oh. Och nu fick ni baksidan igen. Spelar ingen roll. Den är färdig i alla fall. Och den ska fortfarande blockas. Så att den kommer ju liksom. Om man kollar här så är det liksom sån. Den är väldigt sån. Så att jag hoppas att den blir... Jag hoppas den blir mycket större, för jag vill ha den ginormous. Ja. Humongous. men i alla fall. Egenfärgat, skitnöjd. Tog inte med det sista nystanet, för jag hade ett mörkare rosa. Ja, just det. Men den tog slut. Alltså, mönstret, sjalen tog slut, så jag kunde typ inte trycka in mer. Och det är bra, för den bröt lite mycket i färg. Och den här blir fantastisk alltså. Och den blir inte så... Jag tycker att det här är en ganska crazy färg för mig. Och lite utanför min komfortzon. Mm. Men den blir inte så... Den är inte så galen. Nej, men inte när man får på sig den. Nej. Och jag känner mig så vårig i den. Den är jättefin. Så det här... Ja, jag har två vårsjalar nu. Ah. Eller jag har massor med vårsjalar. Det är ju bara att säga att det är vårsjal så är det. Dagsform. Ja, jag tänkte skulle vi återgå till Lovely och det kan vi göra. Avsluta. Ja, idag är sista mars. Så den sista officiella dagen på vår Lovely Charles Carl. Ja, men exakt.
Det har ju det har varit så jäkla roligt. För ja, herregud ja. Och som vi pratade om innan, det är ju flera som har lagt upp nu så här i slutspurten. Ja. Och det peppar vi ju för. Absolut. Det finns ju ingen anledning att inte lägga upp den här sjalen. Utan ser man det här nu för första gången och tänker att en sån måste jag ha, så ja, svaret är ja. Ja, det här är min andra sjal. Om ja. Det här är ett första avsnitt av oss ja. Så har jag stickat den innan. På rör. Och vi är flera som har gjort det och lagt upp för en till direkt efter. Det är så roligt den här att sticka. Så beroendeframkallande. Det ja. Och det finns, jag skulle ju lagt upp en tredje om det inte hade funnits så mycket annat som jag också vill sticka. Jag vet, det är det man vill liksom sticka hela världen eller Jag hade velat göra en grön vit också. Ja, som hon, vad heter hon? Ulla och Pinner. Nej. Någonting med Rain. Let It Rain, som vi mötte i Oslo. Som hon, det var ju hon som fick mig över på Carl Lovely Charl-pinnen. Ja. Galet, snyggt. Vi lägger till. Ja, vi skriver vad hon heter. Hon har i alla fall gjort en grönvit. Ja. Jättefin Lovely Charl. Och vi möttes i kön på... Ja, men utanför dörren. Oslo. Till. Ja, strickefestival helt enkelt. Så det var väldigt kul. Men ja, så att vi tänkte att vi ska alla bilder på som vi har fått lägga ut från alla som har varit med och stickat kommer efter eftertexterna. Så om ni inte orkar kolla på eftertexterna där alla mönster och allting står, så spola förbi så kommer bilderna, och de är så mycket snygga foton. Och folk har verkligen ansträngt sig. Jag blir så varm varje gång som jag går in på vår hashtag. Alltså ni har gjort så sjukt snygga sjalar. De har engagerat sambos och fått ta bilder och liksom det är så här. Och hjälpt varandra på Ravelry. Ja, och men bara. Exakt. Ja, men det har varit kul. Ja. Mm. Det kommer ju bli fler nittelångs. Ja, vi absolut. Drar inte igång någon den här gången. Men det blir fler för att det här var helt fantastiskt. Ja, men det och ni har varit helt fantastiska. Det är jätteroligt att ha den peppen tillsammans liksom. Ja, men verkligen. Och det och bara de där små frågorna, men hur löven bla bla bla. Ja, hur många masker går det på ett löv, hur mycket gram använder ni? Men exakt. Och vi hade ju en som löp lite så här stickstatistik på gruppen också. Så fruktansvärt kul. Typ att hon var på varv 17 och insåg, tyckte att det hade gått ganska fort och insåg att hon inte ens var halvvägs. för att det ska enligt mönster vara 31 varv och är jätteroligt. Så tack allesammans. Ja, men tusen tack. För sällskapet. Verkligen. Yes. Nästa punkt på dagordningen. Ja, men exakt. Det var ju en liten spaning som hände när jag stickade mina selvbevantar som jag visade i förra avsnittet. Så i samma veva som jag stickade dem så hade jag tittat på en video från Arne och Carlos om flerfärgstickning och color dominance och sånt, om det finns. Vilket de hävdar att det inte gör. Vilket jag håller med om till viss del. Men jag skulle säga att majoriteten av alla stickare råkar ut för att det faller sig. Det blir naturligt när du stickar med flera färger att du drar lite hårdare i det ena, vilket gör att maskerna blir lite storleksskillnad. Så att vi kommer lägga ut, och det skulle vara jätteroligt om så många av er som möjligt svarar. Vi lägger ut en liten fråga på Instagram om ni anser att det finns eller inte finns. För det är ju lite så, de menar på att ja, men det finns inte. Och det kanske inte gör i den perfekta världen. Nej, alltså om man är så pass skicklig att man lyckas hålla... Nu råkar jag ha två trådar här. Jag blandar mellan två nystan för att inte få någon skillnad. Eftersom de är semisolida. Men alltså, jag håller oftast det här. Och då blir det så att den tråden som ligger närmst mig, som ligger över mitt pekfinger, den håller jag lite hårdare i. Jag skulle tycka att det var jättejobbigt att liksom anpassa det och tänka på det hela tiden. Det är säkert en vanlig sak. Men man skulle ju då till exempel kunna, så som de också visar i sin video, att man till exempel släpper den ena färgen och stickar de här tre maskerna kanske,
släpper den, plockar upp den nya färgen, stickar 3-4. Ja, det är klart. Det blir väldigt, för mig, hattigt. Ja. Och det här flytet som jag pratade om, det, då tappar man ju det. Ja, det skulle jag nog också. Så. Men det är de här vantarna som jag stickade. Och de ser ju så ut då. Och då märkte jag ju det coola att jag hade bytt plats på garnen omedvetet. Jag stickade dem inte samtidigt, utan det gick en liten stund innan. Och sen så tänkte jag nog inte på så, åh, vilken färg hade jag över eller framför och bakom. Utan jag bara körde på som jag trodde att jag hade gjort. Och då blev det tvärtom. Och då ser det ut så. Mm. Och tada! Ja, det är så, den sidan syns det ju verkligen på att du har bytt garn som ligger närmst stickningen och längst från. Ja, exakt. De blir ju helt som konverterade. Mm. Vi tänker väl också att vi ska lägga upp en jättekort liten bit om hur vi håller garnet när vi flerfärg sticker. Så att det kanske kommer nu när jag pratar då. Ja. Jag har köpt, för att visa vad vi menar med närmast stickningen mest. Ja. Sen har jag köpt en sån här liten hållare som man kan ha på fingret, en sån här garndelare på en jättetrevlig liten hemsida som heter typ virknålar.se. Åh, den känner jag inte till. Nej, jag hade inte heller varit inne där. Hon hade en massa liksom tillbehör och lite markörer och så. Jättesnabb leverans. Och sen så var det liksom, för att på vissa, om man går in på de som har fokus på garn just, så blir det ju så att då kanske du ska handla en sån litet tillbehör och betala 79 kronor frakt. Ja. Och det, man vill ju ha det bara i ett litet paket. Ja. Och det, så hade hon. Så att, det kan jag rekommendera att gå in på virknålar.se. Så vi ska visa lite där. Ja. Och sådär. Jag tänkte, när du varvar garn, jag varvar ju också garn i min svig, hur byter du vartannat varv, eller? Nu har jag gjort det. Men det har blivit lite bubbligt precis där jag började byta. För att jag har inte gjort det innan. Jag har faktiskt bara chansat och kört direkt på. Men jag köpte från samma färgbad innan. Mm. Och de här var bara 2 stycken guldfärgade nystan som hängde på syfestivalen. Så nu har jag gjort det. Nu kör jag bara vartannat varv. Och då byter du bara så att lägger en mönster så att de krokar i varandra, eller? Eller plockar du bara? Nej, jag bara plockar upp den. Det är hål då? Nej, jag tror inte det. Nej. Alltså, jag tycker att det ser ganska jämnt ut där jag slutade. Mm. För jag mixtrade lite grann så att jag har lite sånt mi här. Mm. ja, du hade ju blivit galen av det här. men här. Jaha, en sån liten mi. Ja, det är lite, jag kan filma på mitt mi. alltså, det är inte så snyggt. Men jag tänker att det kommer vara mitt i sidan. Och jag tänker att det är inte så många som kommer studera mig ingående i midjan, förhoppningsvis. I så fall får jag väl höfta dem i ansiktet och bara, hallå, space. Det blir nog bra. Men nu kör jag bara. Alltså, hur har du gjort? Jag gör lite olika. Nej, men det beror på vilken freestyle. Nej, men det beror på vilken jag bara, nej. Sluta. Det är ingen freestylande. Det här är det planerat. Herregud. Här har vi ordning och sitt ner i båten. Ja, okej. Okay. Ska ja, okej. Okay. Jag menar, hur har du strategiskt lagt upp ditt färgbyte i din tröja? Ja, det tror jag att vi tycker om. Det är så olika så att vi inte bara... Ja, vi skrattar så att jag är varm. Här sitter vi inte och kliar varandras ryggar och bara håller med. Inte. Nej, absolut inte. Nej, men ja, precis. Alltså, jag brukar byta varannat varv. Och då varannat varv så liksom... Det garnet jag har stickat med håller jag fast. Och sen så fortsätter jag plocka upp den nya. Och fortsätter sticka med det. För det gör ju att då läggs de ju omlott. Mm. Och krokar i varandra. Istället för om jag bara plockar upp den så blir det som ett litet, litet hål. Jag kanske har gjort rätt, eller gjort på ditt sätt av misstag. Ja, säkert. Annars så tycker jag att det blir väldigt, väldigt fint om man varannat varv stickar med båda trådarna. Mm-hmm. Så man har 2 trådar. Då blir det som en tjockare liten
ser ut som en liten miniflätta där vartannat var. Så det blir som en liten söm. Ja. Ja. Men då ska man göra det hela vägen uppifrån. Mm. Just det, för det har inte jag gjort nu. Utan jag har ju lagt till, börjat med nästa färg här. Ja, nej men så exakt. Att, ja, nej. Men, det kunde jag tänkt på. Det blir jättefint. Det skulle varit snyggt att gjort mitt bak på ryggen. Mm. Fast då hade jag varit tvungen att märka upp vart mitt bak på ryggen är och det har jag inte gjort. Nej. Nej, för att jag bara freestylar den här tröjan. Ja. Men nästa gång. Mm. Ja, och då får man ihop dem jättefint också. Så. Mm. Men det borde man kunna. Och det hade varit snyggt att ha en med sömmar på båda sidorna. Här. Mm. Mm. Och kanske uppe på axeln också. Så att man har en ovanpå. Mm. Mm. Yes, det skulle man kunna göra. Mm. Mm. Men det borde inte vara så svårt att läsa. Nej, precis. Det hade varit skitsnyggt. Mm. Eller ovanpå armarna och en mitt bak. Ja, och en knappar. Jag vill ha en tröja med knappar bak på ryggen. Mm. Även om den inte är, även om den är på lovet. Mm. Anyhow. Stickspår. Mm. Stickspår. Ja, nej, men så var det med det. Mm. Mm. Men ja, det här med stickfasthet och dominant färg. Det är ju intressant. Mm. För att ja, det kommer ju finnas lite. Vi har i alla fall 3 länkar. Ja, en... ja, precis. Jag kollar på en annan då. I och med att Arne och Carlos de går ju på den linjen att det absolut inte finns någonting som ens heter det i Skandinavien. Så. Ja, det är också intressant. I Skandinavien finns det inte. Utan det var ett amerikanskt påfund eller något sånt. Ja. Ja, de sa det lite kul. Ja, ja, absolut. Det är ju en diskussionsfråga i och för sig. Så. Och sen en tjej som också har en YouTube-kanal som Paper Tiger. Tiger Paper. Paper Tiger. Vad står det i dina fusklappar? Mm, precis. Paper Tiger, precis. Mm. Hon har en video där hon pratar om stranded colorwork. Och hon visar, hon har gjort väldigt så ambitiöst med provlappar. Och hon visar där hon byter och sådär. Och då ser man också hur det då skiftar i färg och ton sådär. Mm. Så att, Och Ölands Ullcentrum har vi ett mönster från också, så har vi länkar där de bara har stickat en vante och där de har bytt plats på garnet så att de olika färgerna är dominanta och man ser så väldigt tydligt hur den blir randig på ett ja, där man ser att den är dominant, här är det vitt, här är det dominant mörkt, här är det dominant vitt. Ja, men exakt. Och jag tänker, det där är ju, det blir ju lite, alltså om det finns eller inte, även om det är så att man drar i maskerna att de blir lite olika, så tänker jag att om det är så att majoriteten av dem som stickar får det här, vad man ska säga, effekten eller problemet, beroende på hur man vill se det, så måste jag ju säga att då är det klart att det finns. Mm. Ja, men jag för då blir det, tycker det blir att det ju finns. Liksom den här effekten då. Sen om man tittar på dem så här så ser de ju liksom... Ja, de är inte, det är ju ingen skillnad på dem där direkt. Den här sidan kan ju inte vara lite skillnad. Ja, men om man tittar supernoga, men det, ja, då ska man ju ändå vara framme typ. Mm. Men ge oss lite feedback, vad tycker ni? Mm. Finns det inte? Eller är man bara en dålig stickare? Ja, så är det, borde vi öva på vår stickfasthet? Är det här någonting som vi borde kunna? Jag tittade faktiskt på den första tröjan jag stickade var ju en riddare tröja som jag använde då ett ganska tjockt merino garn. Just det, ja, men det pratade vi om förra. Och det är ju så här, alltså så här superstretchigt och det. Och då är det ju, måste man ju vara lite vaksam på hur tajta de här flotteringen på baksidan blir, för annars blir det ju liksom lätt ihop tussat så att de här färgerna går lite så här. Så det kan ju vara något. Men vi kan ju också snacka om det här med då övergå till det här med att sticka tight och flottering på baksidan. Mm. För då har ju jag återigen i Rauma Finull med mig en av mina Dorismantar. Eller jag har med mig båda. Men jag har ju, det är också en historia. Det är 2 vänstervantar. Men i alla fall, alltså den här vanten passar mig perfekt. Sjukt snygga vantar. Ska sticka 2 högervantar vid tillfälle. Är det nu du ska berätta? Alltså. Är det nu du ska
Hur det går. Alltså, hur det kan gå. Och var jävligt noga med era vantar. Alltså, jag skojar inte. Jag hade stickat, det här var förra vintern. Det var när vi lärde känna varandra. Jag hade stickat kanske 5 par lovika vantar den vintern. 3 av dem hade jag stickat fel på så att det hade blivit 2 vänstervantar. Eller 2 högervantar. Alltså 3 stycken i rad. Vi snackar liksom 2 månader och jag stickar fel på 3 par vantar. Och så typ någon månad senare eller typ på våren eller jag kommer inte ihåg, men när vi började sticka de här så började vi sticka dem ungefär samtidigt och du skriver till mig och bara, åh jag fick repa så himla störigt och jag höll på att sticka 2 stycken vänstervantar och jag bara, jag vet hur det känns, jag vet hur det är, jag förstår dig, tur att du kom på det, det händer så lätt. Och så fick jag ingen som helst självbevarat drift. Nej. Av att gå och kolla mina egna vantar. För att jag höll på med min andra vanta också. Och bara sån, det händer. Har gjort det förr. Men det är viktigt att vara noga. För sen berättade du att du hade så här, sitt hån och sticka fel. Och jag vill sparka mig själv. I alla fall. Stickar klart dem. Och typ så här, ska dra på mig den ena vanten. Sitter som en smäck. Så jävla snygga färger. Och så bara, det här går ju inte. Och bara, alltså. Det är så. Och så bara hör jag mig själv och bara, det är så lätt. Det är så lätt. Det är så lätt. Ja, det är jävligt lätt. Ja, så lätt är det. Så att, har ni väntat på gång, gå och kolla dem. Gå och kolla dem nu, pausa och gå och kolla dem nu. För er egen skull. De här var ju så. Ja, de här, alltså det var ju 2 hela tiden. Det hände hela tiden. Men då kan vi också jämföra storleken. Ja. Bara sån. Det är ju fascinerande att vi stickar. Vi har en stickfasthet som matchar våra händer, vår storlek på händerna. För hade jag absurd. Stickat så tajt som du stickar, då hade vi fått byta vantar. Ja, nu är inte mina blockade än, eftersom de inte är klara. Nej. Och det ska på 2. Fast din är också ramma. Ja, men inte din ramma också? Jo, jag menar det. Och det är ja, ju inget alltså som det är samma växer garn. Som ett... Nej. Jag menar, i blockningen så växer ju inte det som ett liksom... Nej. Alltså... Nej. Det där är ju så... Nu är det ju, ja. Ja. Men det är tur att vi har väldigt olika stora händer. Ja, annars har du fått sticka vantar till varandra. Olika. Men jag vet inte, jag tycker larvigt. Att jag stickar så löst heller. De här är ju inte så löst stickade. Nej, nej, alltså, men de här är tjockt stickade. De här är jättetjocka. Alltså, det är... Men det är bara ramar jag gör med. Jag vet inte varför. Men jag har mer flerfärgstickning på gång. Jag har faktiskt med mig... Vet jag nu? Nej, oj, nu blir det lite prassligt i alla fall. Det sa att jag inte skulle göra. Den där tar vi sen. Förlåt om det prasslar dåligt i. Men jag har faktiskt en riddare på gång till min sambo. Va? Aha. Ja, men det är så. Ja, det här är Josefinas fel. Det är ditt fel. Hon har precis stickat den till sin. Ja, jag vet. Det är så alltså, det är fan kärlek att göra en sån. Den gråa kommer vara grundfärgen. Mm. Och så kommer det bli de här färgerna. Vi har ju samma storlek ungefär. Vilket grämer honom, för han tycker alltid att jag passar bättre i hans kläder än vad han gör. Men i alla fall, så han har provat min riddare som är rosa, gul och vit. Och kände att det kanske inte var hans färger. Inte för det, han går omkring i sin pussyhet hela tiden. Och med rosa mössa. Det är inte ett problem så, men han ville väldigt gärna ha de här färgerna. Jag skickade honom lite alternativ. Ja, och jag vill ju väldigt gärna ha en egen också vid något tillfälle i de här mer klassiska riddarfärgerna. Stickade du din i Let Loopy? Ja, gjorde jag. Den... Men den, jag tror... Det ska bli intressant, för att Josefinas återigen kom ett fantastiskt tips som jag ska testa den här gången. Där man... För det är ju 3 färger uppe i oket. Att man stickar först med 2 färger och lyfter de maskerna som ska vara den tredje färgen. Och så stickar man den tredje färgen på ett eget varv sen. För att det inte ska bli så jävligt.
Så det ska jag prova på den här. Det ska bli jättespännande. Mm. Och så har Ola Sofia på Instagram. Mm. Hon stickade sin uppifrån och ner. Och bara gjorde ökningar istället för minskningar. I oket. Och det är också... stickades den nerifrån och upp? Den stickades nerifrån och upp. Ja, vi gjorde den. Yes. Så just därför blev inte min klar för att på jättelänge, för att jag var tvungen att sy ihop hålen under armarna, och det är något jag helst inte gör. Det har ju också diskuterat. Det är så här, det är 14 stygn, 7 plus 7. Det var 14 väldigt enerverande stygn. Jag försökte, ja. Det är en historia för sig. Vi kan ta den när den är klar, så får vi se hur glad jag är då. Just nu så lever jag i förnekelse. När ska du dö upp på pinnen? När den här tröjan är... Ja, den här tröjan är klar, så åker den här upp, tror jag. Mm. För det här är också väldigt bra, bara sån runt stickning. Det är bra jobbstickning. Mm. När jag sitter på fikapausen så behöver jag inte koncentrera mig. Hon har jättemånga fikapauser på sitt jobb. Jag har normalt med fikapauser, vi har 2 fikapauser. Plus lunch! Plus! Alltså, det är fler som har, det är helt normalt, det är så det är. Det är så man mår bra på jobbet. Ja, för det, ja, precis. Men jag kommer från ett jobb utan fikapauser. Så att det är väldigt skönt att få ha ett vanligt jobb nu. Där vi faktiskt har en kvart vid 10 och en kvart vid, kvart vid 3. Mm. Men då har jag redan gått hem. Och jag har betalt fika. Jag får betalt för att fika. Ja, men du äter ju också typ 5 minuters lunch. Så du bara jobbar ju in allt. Det är ju inte hälsosamt. En halvtimme. Ja, okej. Tar ju. Normalt sett så... Nej, men nej, jag försöker ju ta en halvtimme. 25 minuter. Nu kryper det ner här. Nej, men alltså, nu är det ganska bra ordning på det. Så att... ja, men säg mellan 20 och 30 då. Däremellan. Ja, ja. Sen är det bara ordning. Men... ja. Nej, men det... Så att jag försöker vara på jobbet 8,5 timme då. Mm. Jag är ju mer effektiv på morgonen än på eftermiddagen. Så att jag jobbar ju hellre från lite tid i morgon och sen så åker jag hem vid typ 3:15. Och hämtar sönerna från skola och dagis. Mm. Ja, men det... Då har vi lite tid och liksom... Ja, men det är jättemysigt. Jag skulle också jobba, jag skulle hellre jobba tidigt faktiskt om vi, beroende på hur det blir. Mm. Ja, men vi har också flerfacebarn. För att det tänkte vi kanske göra som ett inslag i podden. Mm. Så förra gången hade vi sjalsbarn. La inte ut några bilder, men vi ska fixa det den här gången. Ja. Så att vi får upp lite snygga, kanske Ravelry-bilderna. Ja, vad har du spanat på? Vilka är dina tre flerfärgstickade projekt som du skulle vilja göra? Jag tänker så här, Caitlin Hunter, kan man sticka henne? det skulle vara nice, skulle behöva. Nej, alltså Boylan Knitworks som står för Sveigmönstret som jag sticker nu, och alltså man ser ju överallt, det är bara det är så här, Boylan Knitworks är 2018 Bonanza. Och jag är väl sugen på massor av hennes mönster, men högt upp, nästan topp 1, så ligger ju hennes mönster som kanske skiljer sig designmässigt ganska mycket från de andra, och det är ju den Birkin. Nej, vad har jag gjort nu? Vad gör du? Nej, jag sticker med fel tråd. Nej, men... Nej! Den tog slut. Förlåt. Nej, men... och jag som så noga la ner den här och sen plockar jag upp fel tråd. Men det var ett halvt år. Ja. Jag löser det sen. Ja. Birkin. Jag hela min högden. Ja. Birkin. Den var ju med i Leine magasin. Och jag skulle vilja ha den i någon så här sobra, ljusa... Men vill du göra den? För innan ville du göra den i originalfärgerna. Ja, men nej, alltså jag skulle kunna tänka mig att göra något ännu mer. Typ, är det ett mönster där? Bara så. Lite gröna löv. Ja, jag vet inte hur, men jag har varit lite så här, jag har läst en del om den och kollat och så. Okay. Och det är tydligen inga, rätta mig gärna om jag har fel, men jag uppfattade att någon hade skrivit att det inte var några ökningar i det här mönsterpartiet. Det är ju intressant. Vilket gjorde att den upplevdes som lite tajt. Ja, men det tycker jag, Saint Privat var det i sitt senaste, eller näst senaste iPod. För hon tyckte att den var lite sån, eller drog sig lite uppåt. Ja. Men det är väldigt många som har stickat den och verkar vara väldigt nöjda. Alltså den är ju så fin. Den är ju galet fin.
Och sen ja, typ allt annat av henne. Sen är jag även jätteförtjust i Vintersol. Och den har ju också ett ok som stickas väldigt spännande. Att du börjar mitt i tröjan och stickar oket uppåt. Att du lägger upp den provisoriskt. Och så stickar man oket uppåt. Och sen så tar man upp dem här igen och stickar kroppen neråt. Jennifer Steingas har skrivit den. Alltså. Ja. Och den heter ju Vintersol. Och den är ju, för mig, vi har sett den också i många så rustika garner. Så att det kanske inte är någonting som jag sätter i, på pinnen nu. Nej. Utan till hösten. Men jag tycker den är så vacker. Och sen så den här halsringningen som bara är som en liten... Ja, det finns ju... Delikat korv. sen såg jag ett annat mönster. Så den halvkvalar väl in för flerfärgstickning. Men det är inte sån något ok så. Men i Organic Knitters månadsbrev. Mm. Senast som skickades ut nu för någon dag sedan. Så var det ju med en så fin tröja. Jag har inte läst det än. Jag måste göra det. Jag har det också på mig nu. Isabel Kramer hade gjort mönstret och den heter Humble. Och den är liksom som en twist på kontrastgenser. Mm-hmm. Kan man säga. Alltså den delas av och fast det blir som sådana här tonkanter. Gud vad spännande. Ja. Jag måste kika på den. Ja, den var så fin. Och så var det då i Rosie Greenwood garn. Och då bara det gör att man blir så sugen. Alltså jag har fortfarande inte, men ja, dina vantar är ju... Måste köpa av det snart. Det har varit väldigt mycket förval bara. Jag känner att jag behöver vidga mina vyer lite mer. Såg du vad Anna Dandelion hade färgat? Nej, jag har inte... Nej. Eller de här flerfärgs nystanen? Nej. Eller är det de som stickkontakt la ut i går. De såg jag. Den hette typ Unicorn Universe. Nej, vad hette den? Jag såg bara bilden. Ja. Jag scrollade förbi den, instant likade. Gud alltså. Ja. Ja. Så jäkla roligt. Det, ja. Vilket påskägg tänkte jag. Så det är mina tre spaningar då, om vi får räkna in den där i handel som flerfärgstickning. Jag har inte sett mönstret, så det är bara att sälja. Yes, det var bra. Vad du... Jag har också av Boyle Knitworks Alieska. Det är den här som det är hennes näst senaste mönster, som är den här med liksom diamantformer uppe och som är flera färger som stickas på 2,5. Om jag rättar mig om jag har fel, men jag är ganska säker på och det är fingering. Men den är så sjukt snygg. Och fru Valborg håller också på att göra den. Och ja, men alltså, alla färgsättningarna är så grymt snygga. Och särskilt de här, jag tilltalar så jättemycket av de här naturliga. Men ändå skarpa, mossgrön skarp. Och hon hade gjort sin i någon roströd. Det skulle... Men jag känner att det kanske blir en höströja. För att jag vill väldigt gärna göra dem i sådana färger. Och just nu känner jag påskäggsfärg är the way to go till våren. Men sen har vi... Jag tappade... Ett mönster som jag skulle att göra ganska länge. Till en kompis som har önskat sig de här. Och det är... Alltså... Ja, Jenny Pennys Missy vantar. Som jag, förlåt nu prassar lite mer, har köpt ett kit till. Får filma lite på dem. Men i alla fall, jag köpte ett kit till de här vantarna på syfestivalen också. Så det om det. Och så Valborg-vanten, som var fru Valborgs första mönster som hon kom ut med. Till ett garnkit hon hade då med 10 färger. Och det vantmönstret har jag stickat 2 gånger. Har ett till kit där hemma. Det är... Hur många vänstervantar har du stickat? 6? Faktiskt inga. Faktiskt inga av dem. Nej, det är, eller jo. Dumma. Jag har stickat 2 vänstervantar. 2 högervantar. Skitsnygga i alla fall. Jättebra restgarnsprojekt. För att hon säljer inte det garnet längre som jag har gjort dem i. Som är Nurturing Fibers. Nej, men jag tänker det där... ni ser på bilden, för att det mönstret är ju
man behöver så lite av varje färg. Ja. Så att det är ju perfekt om man det, har massa... Ja, det är 10 gram av varje färg i, och 10 färger i det mönstret. Precis. Yes. Men ska vi nöja oss där? Mm. Nu har vi snackat i en timme. Ja. Nästan. Mm. Så, eller har du något mer du vill lägga till? Nej. Men i alla fall, ge oss feedback. Hur funkar ljudet? Är det något ni vill att vi ska prata om? Kommer ni till, vad heter det? Det heter det nu, Handarbetsfestivalen tror jag att de har döpt den till. Ja. Mm. I Småland. Ingeborg Hagar som ligger typ utanför. Närmsta staden är väl Vimmerby skulle jag väl säga. Mm. Så har jag förstått i alla fall. För det stod typ ta boendet slut så kolla boende där. Ja. Och så. Ja. Men så att det ska bli jättekul. Ah, så det är väl där vi ses nästa gång. Mm. Och hojta till om ni ska dit. För det vore så jätteroligt. Ja men absolut. Superkul. Mm. Så annars så säger vi tack för den här gången och på återseende och på återhörande. Och tack till alla som deltog i våran sjal. Verkligen, ja, vår sjalkan. Det är helt fantastiskt. Mm. Så jag ska ju in och kika på alla. Jag typ ligger på kvällarna och försöker få min sambo och kolla på dem. Mm. Bilderna bara, kolla vad alla har gjort. Och ja, han är måttligt intresserad. Ja. Jag förstår inte hur han kan inte vara mer intresserad. Nej. Det är helt orimligt. Ja. Men, ja. Så tack för den här gången. Hej då.